Vi hälsar varandra till högmässa här i Karlstads domkyrka. Idag är den tredje söndagen i fastan och temat för dagens gudstjänst är kampen mot ondskan. Välkomna till er som finns här och är med oss och till er som följer gudstjänsten via vår digitala sändning. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finner ni på sidorna 1366 till 1367 i psalmboken. Dagens kollekt är en rikskollekt och den går till fasteinsamlingen hos ACT Svenska kyrkan. Kollekten kan swishas eller den kan läggas i en korg som finns vid utgången efter gudstjänsten. I mässan firar vi nattvard. Vi tillämpar intinktion. Det betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen får du försiktigt doppa brödet i vinet. Våra oblater är glutenfria. Vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. I kväll klockan 18 blir det en konsert här i domkyrkan. Det är Karlstads motettsällskap som framträder. Låt oss be. Gud, vi kommer till dig oroliga över vår egen och andras ondska. Gör oss kloka och ge oss kraft. I Jesu namn. Amen. Och låt oss nu lyssna till kyrkklockorna. Thank you.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud är världsalltets skapare. Och du och jag är formade ur Guds kärleksfulla händer genom en kärlek som är så stark att den sträcker sig bortom allt mänskligt förnuft. Gud vet hur det är att vara människa. Allt som är svårt i våra liv vet Gud redan. Allt som blir fel, allt som blir tokigt och trasigt känner Gud till. Så låt oss möta Gud ansikte mot ansikte och gemensamt be vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Ska nu be dagens bön. O Gud, du som har all makt i himlen och på jorden, hör våra böner och var vårt beskydd, så att vi, frälsta från mörkrets välde, kan vandra som ljusets barn. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. På profeten Elias tid så fanns det 400 Baalsprofeter i Israel. Vid ett tillfälle utmanade Elia dem i en duell för att se vilken gud som var mäktigast. Baalsprofeterna och Elia skulle offra varsin tjur, men de fick inte tända elden själva. Det skulle deras gud göra. Baalsprofeterna fick börja. Vi läser från första Konungaboken 18 kapitel, verserna 26-29 och verserna 36-39. Baalsprofeterna tog den tjur de hade fått och gjorde i ordning den. Sedan åkallade de Baal oavbrutet från morgonen ända till middagstiden. Baal, svara oss. Men det kom inget ljud och inget svar. Då började de hoppa kring altaret som de hade rest. Vid middagstiden hånade Elia dem. Ropa högre, sa han. Han är ju Gud, men han har väl sitt att sköta. Han kanske har gått avsides, eller han kanske är ute i något ärende. Kanske han sover och måste vakna först. Då ropade de ännu högre och sargade sig med knivar och spjut som de brukade så att blodet flöt. Hela eftermiddagen fortsatte de i profetisk extas, ända tills tiden för matoffret. Men det kom inget ljud, inget svar, inget tecken. När tiden för matoffret var inne trädde profeten Elia fram och bad: Herre, Abrahams, Isaks och Israels Gud, låt dig idag bli uppenbart att du är Gud i Israel
att jag är din tjänare och att det är på din befallning jag har gjort allt detta. Svara mig, Herre, svara mig, så att detta folk inser att det är du, Herre, som är Gud och att det är du som har vänt deras hjärtan bort från dig. Då slog Herrens eld ner och förtärde offret och veden, stenarna och jorden och slickade upp vattnet i diket. Folket såg vad som hände och föll ner på sina ansikten och ropade: Det är Herren som är Gud, det är Herren som är Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens epistelläsning, den hämtar vi ur Johannes uppenbarelse. Alldeles i början av uppenbarelseboken så får aposteln Johannes en syn. Han ser någon som är lik en människoson som framträder i stor väldighet. Och då får Johannes en befallning att utfärda brev till de sju kristna församlingarna som fanns vid den tiden. Vi läser från Uppenbarelsebokens tredje kapitel, verserna 14 till och med 19. Skriv till ängeln för församlingen i Laodikeia. Så säger han som är amen, det trovärdiga och sanna vittnet, början till Guds skapelse. Jag känner dina gärningar. Du är varken kall eller varm. Om du ändå vore kall eller varm, men nu är du ljum och varken varm eller kall, och därför skall jag spy ut dig ur min mun. Du säger, jag är rik, jag har vunnit rikedom och saknar ingenting. Och du förstår inte att just du är eländig och ömkansvärd och fattig och blind och naken. Jag råder dig att hos mig köpa guld som har renats i eld så att du blir rik. Och vita kläder så att du kan klä dig och dölja din skamliga nakenhet. Och salva att smörja dina ögon med, så att du kan se. Jag tillrättavisar och tuktar alla dem jag älskar. Visa iver och vänd om. Så lyder de heliga orden. Gud, vi tackar dig.
Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Markus evangeliets 9:e kapitel, verserna 14 till och med 32. När de kom tillbaka till lärjungarna fann de mycket folk omkring dem och skriftlärda som diskuterade med dem. Men när folket fick se honom greps de av bävan och skyndade fram för att hälsa honom. Han frågade, vad är det ni diskuterar? Mästare, svarade en i mängden, jag har kommit till dig med min son som har en stum ande. Var den än faller över honom kastar han omkull honom och han tuggar fradga och skär tänder och blir stel. Jag bad dina lärjungar att driva ut den, men de kunde inte. Han svarade, detta släkte som inte vill tro. Hur länge måste jag vara hos er? Hur länge måste jag stå ut med er? För hit honom. De kom fram med pojken, och när han fick se Jesus började anden genast slita i honom så han föll omkull och vältrade sig på marken med fradga kring munnen. Jesus frågade hans far, hur länge har det varit så här med honom? Fadern svarade, sen han var liten. Och ofta har anden kastat honom både i eld och i vatten för att ta livet av honom. Men förbarma dig över oss och hjälp oss om du kan. Jesus sa, om jag kan. Allt är möjligt för den som tror. Då ropade pojkens far, jag tror, hjälp min otro. När Jesus såg att folk strömmade till sa han strängt till den orena anden, du stumma och döva ande, jag befaller dig, far ut ur honom och kom aldrig mer tillbaka. Den gav till ett skrik och ryckte och slet i pojken och for ut ur honom. Och pojken låg där så livlös att alla sa att han var död. Men Jesus tog hans hand och reste honom upp och han steg upp. När Jesus kommit hem och lärjungarna var ensamma med honom frågade de, varför kunde inte vi driva ut den? Han svarade, den sorten kan bara drivas ut med bön. Sedan gick de därifrån och vandrade genom Galileen. Han ville inte att det skulle bli känt eftersom han höll på att undervisa sina lärjungar. Han sa, människosonen ska överlämnas i människors händer och de kommer att döda honom. Och tre dagar efter sin död ska han uppstå. Men de förstod inte vad han menade och vågade inte fråga. Så lyder det heliga evangeliet. Precis innan den här berättelsen i Bibeln, så i berättelsen om den pojken med den stumma anden, så var det som om de hade varit i själva himlen. Petrus och Jakob och Johannes. De här tre lärjungarna hade nämligen fått följa med Jesus upp på ett högt berg. Och där hade Jesus visat sig för dem i sin himmelska härlighet och gudomligt strålande majestät. De tre lärjungarna hade gärna velat stanna kvar med Jesus i allt det här underbara och ljuvliga och fantastiska. De hade gärna stannat kvar där på toppen i den bekymmersfria verklighetsflykten. Men Jesus lämnar den där sköna tillvaron. Det är inte där han ska vara nu. Och inte hans lärjungar heller. Jesus lämnar härlighetsberget och klättrar ner i verklighetens dal. Där vi människor strävar och stretar och kämpar för att försöka få våra liv att fungera och någorlunda gå ihop så gott det går. Och Petrus och Jakob och Johannes får snällt följa med Jesus dit. Och samtidigt som Jesus och Petrus, Jakob och Johannes tar sig ner från härlighetens bergstopp så kommer där nere i dalen eller på slätten en förtvivlad pappa fram till de andra med sin svårt ansatta pojke. När Jesus kommer fram till platsen är dessa lärjungar indragna i en diskussion
med några skriftlärda bibelexperter. Vad är det ni diskuterar, frågar Jesus när han kommer dit. Men innan någon annan hinner svara tar pojkens pappa till orda. Det är om pojken som lärjungarna och de skriftlärda diskuterar. Jag har kommit till dig med min son som har en stum ande. Var den än faller över honom så kastar han omkull honom. Och han tuggar fradga och skär tänder och blir stel. Jag bad lärjungarna driva ut den, men det kunde de ju inte. Och lite senare så får Jesus lite fler upplysningar att det har varit så här sedan pojken var liten. Och ofta har anden kastat honom i både eld och vatten för att ta livet av honom. Jesus verkar närmast lite irriterad och trött. Inte bara på de skriftlärda som trots sin bibelkunskap och all sin expertis inte förmår hjälpa. Utan också på sina lärjungar. Han blir trött på deras brist på tro. Den här berättelsen kan väcka många frågor kring vad det innebär att tro. Och hur mycket måste man tro för att få ett bönesvar? Är det verkligen så att Gud sitter trygg och säker i sin himmel och ser ner på världen och tänker, vad lustigt, här sitter jag i goda ro och är allsmäktig. Det är klart att jag skulle kunna göra ett under eller två, men jag har faktiskt ingen lust att gripa in. För att människorna presterar lite mer och har lite bättre tro. Tror ni att Gud är sån? Det tror inte jag. Det går inte att komma ifrån att frågan om lärjungarnas tro är något som återkommer gång på gång i Bibeln. Inte minst i Markus evangeliet som vi läste ur idag. Men i berättelsen om pojken med den stumma anden så finns det även något annat. När lärjungarna senare frågade Jesus varför han hade misslyckats så svarar han, den sorten kan bara drivas ut med bön. Det finns ju inga original kvar av Bibelns texter, inte exakt. Det som finns är kopior av kopior av kopior. Och alla dessa gamla kopior är skrivna för hand. Och i flera av de här handskrivna kopiorna så står det att Jesus sa, den sorgen kan bara drivas ut med bön och fasta. Och det finns bibelforskare som menar att det där med fastan är ett senare tillägg som har smugit sig in med tiden någon gång i den handskrivna kopieringsprocessen. Men enligt, ja, någon originaltext så var det förmodligen så att Jesus sa, den sorten kan bara drivas ut med bön. Punkt. Fasta kan förstås vara bra, och både Jesus och de nytestamentliga författarna ser fastan som en naturlig del av det andliga livet. Men det är inte det som Jesus talar om här. Om ni förutom era böner dessutom hade fastat så skulle ni kunna befria pojken, det säger han inte. Eller om ni bara hade använt den rätta andliga tekniken så skulle ni kunna befria pojken, det säger han inte heller. Jesus talar inte här om rätt sorts andliga övningar. Det handlade inte om att lärjungarna inte hade späkt sig själv tillräckligt eller inte hade använt de rätta böneformuleringarna eller utdrivningsformlerna. Så vad menar Jesus då när han säger den sorten kan bara drivas ut med bön? Jag tror att vi ska söka en del av svaret i början av berättelsen. Pojken, den svårt ansatta pojken vars liv hängde på en skör tråd hade blivit ett diskussionsämne. Han hade blivit ett problem som man trodde man kunde diskutera. Han var inte verklig, han var som att han inte var en levande människa för dem. Han var ett diskussionsämne, något att avhandla och ha åsikter om, något som kan betraktas lite på distans som en intressant teori. Varken de skriftlärda eller lärjungarna kände till pappans förtvivlan, för de var ju mitt inne i diskussionen. Pojkens tillstånd och pappans förtvivlan berörde de inte. Den bibeltext som vi läste från episteln idag, brevet till församlingen i Laodikeia i Uppenbarelseboken. Staden Laodikeia fick sin vattenförsörjning från heta källor i trakten. När vattnet nådde staden genom vattenledningssystemet som var väldigt utvecklat för att vara på den tiden, så hade det hunnit svalna något och bli ljummet. Men det var inte bara stadens vatten som var gömt. Och Jesus säger till församlingen, jag känner dina gärningar. Du är varken varm eller kall. Om du ändå vore varm eller kall, men nu är du ljum
och varken varm eller kall. Jesus säger till den stumma anden som höll pojken i sitt grepp: den sorten kan bara drivas ut med bön. Och vad är bön? Ja, aposteln Jakob säger själv i ett av sina brev: ni vill ha, men ni får ingenting. Ni dödar av avund, men uppnår ingenting. Ni strider och kämpar, ni har ingenting, därför att ni inte ber. Ni ber, men får ingenting, därför att ni ber illa. Ni vill bara tillfredsställa era begär. Det är ganska hårda ord. Och tidigare i sitt brev har Jakob berättat om dem i den församling han skriver till gör skillnad på människor. De ser upp till de rika och förnäma, och de betraktar de fattiga som luft. De är likgiltiga inför de fattiga situation. Visst, även Jakob betonar gång på gång vikten av att tro när man ber. Men här finns något mer. För bön är att vara berörd av andras liv. Att be för andra är att ge av sin tid och sitt engagemang för någon annans skull. I förbönen låter vi Jesu exempel bli ett mönster för oss och vårt förhållningssätt till våra medmänniskor. I förbönen får vi låta likgiltigheten ge vika. Att be är något annat än att hålla sig distanserad eller neutral inför andra människors lidande. Det finns en präst, psykolog och författare som heter Henri Nouwen. Och han skriver så här: ofta kommer människans lägsta drifter i dagen när de konfronteras med människor som ser eländiga ut. Detta var fallet och det mest förskräckliga när det gäller nazisternas, vietnamesernas och chilenarnas koncentrationsläger, där det verkade lättare att utföra tortyr och visa grymhet ju värre fångarna såg ut. När vi inte längre kan uppleva lidande människor som medmänniskor väcker deras smärta mer äckel och ilska än medkänsla. Det är därför inget att förvånas över att Anne Franks dagbok åstadkommit större förståelse för mänskligt lidande än många av de filmer som visade långa rader av hungriga ansikten, mörka byggnader med hotfulla skorstenar och högar av nakna, utmärglade människokroppar. Anne Frank kan vi förstå. Högar av människor mår vi illa av. Därför är frågan hur vi ska kunna se lidandet i vår värld och gripas av medlidande som Jesus gjorde när han såg en skara människor som inte hade någon mat. Denna fråga har blivit mycket angelägen i en tid då vi ser så mycket och blir så lite berörda. Så skriver Henri Nouwen. Att be är att låta sig utsättas för att bli berörd. Att be är att inte låta varken likgiltigheten eller avskyn ta överhanden, utan låta sig beröras i sitt inre. Visst, det är lätt att också talet och medkänsla blir ett i raden av allt för lättköpta svar på ondskans problem. Om jag bara hade känt lite mer medlidande. Vi vet att svaret inte är enkelt. En nära anhörig som tynar bort i sjukdom, en vän som går under av drogmissbruk, ett barn som dör tidigt. Det vore absurt att påstå att det skulle ha berott på någons brist på empati. Nej, ingen borde få komma undan med ett så lättköpt svar på ondskans problem. Inför ondskans problem står vi helt svarslösa. Men det får inte hindra oss från att se vår kallelse som kristen gemenskap, som församling, som kyrka. Jag planterar ett träd idag, även om världen skulle gå under imorgon. Brevet till Laodikeia, som jag nämnde tidigare, avslutas trots den inledande mycket skarpa tonen med ett av Bibelns vackraste löften. Det är ett löfte om närhet och gemenskap. Se, jag står vid dörren och bultar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och äta med honom och han med mig. Den som segrar ska jag låta sitta hos mig på min tron, liksom jag har segrat och sitter hos min fader på hans tron. Du som har öron, hör vad anden säger till församlingarna. Så låt oss höra vad anden säger till församlingarna. Och låt oss då inte bara höra domsorden, inte bara orden om ljumhet och likgiltighet, utan även löftet om gemenskap. Låt oss höra att även finns ett löftesord i berättelsen om den stumme pojken. Markus skriver:
Pojken låg där så livlös och sa att alla sa att han var död. Kanske säger det om oss också ibland. Vi känner oss döda. Vi kanske står utan hopp. Vi kanske inte känner någonting. Vi kanske är uttömda på kraft. Och tro kan emellanåt bli ganska svårt. Kanske vi inte ens orkar stava till det. Och våra böner känns tafatta och tomma. Alla sa att han var död. Men Jesus tog hans hand och reste honom. Och han steg upp. Amen. Vi ska tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu ska vi strax sjunga vår kollektsalm, och den går ju idag, som KG sa, till ACT Svenska kyrkan och vår fastekampanj. Den går till fattigdomen i Honduras, just den här. Den är väldigt utbredd och landet har ofta drabbats av naturkatastrofer och många har svårt att försörja sig och sätta mat på bordet. Så de hoppas på en riklig gåva. Och så vill jag också påminna igen om körkonserten ikväll med Motetsällskapet. Det blir musik av Pert Sandén, Jail och Beck med flera, tillsammans med Jörgen Martinsson. Då ska vi sjunga vår kollektsalm 758, och det är den röda psalmboken. Thank you.
Vi ska ta en stund i bön och förbön. Gud, tack för att vi får mötas tillsammans idag. Vi ber för vår församling, för vårt stift och biskop Sören. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för Evangeliska Lutherska kyrkan i Lettland med ärkebiskop Janis Vangas, biskop Einar Alpe, biskop Hans Martin Jensen, biskop Rinalds Gantz och biskop Undis Gailitis. Och för kyrkan i England, Litchfield stift med biskop Michael Ipgrave, biskop Sarah Bullock, biskop Matthew Parker och biskop Clive Gregory. Och för kyrkan i Wales, St. David's stift med biskop Johanna Penverty. Och Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber idag särskilt för Lycke och för Gustav. Låt dem få växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Och Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. För Bo Lars-Erik Andersson, i en ålder av 77 år, 11 månader och 21 dagar. För Eva Barbro Elisabeth Blomberg, i en ålder av 88 år, 2 månader och 27 dagar. Och för Annika Ulrika Gerhardsdotter Havström Skogar, i en ålder av 81 år, 2 månader och 6 dagar. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Då fortsätter vi vår förbön med psalm 700 som ni har i era häften. På yttersta dom.
att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Att du förkunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du veder, kvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Herr allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt vårt tack
fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han gick lidandets och lydnadens väg för att den som tror på honom ska vara räddad från död till liv. Och i sin nattvard ger han oss det yttersta beviset på sin kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaren prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Thank you.
kom, allt är tillrätt. Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän, och han bevarar oss till evigt liv. Amen.
Låt oss tacka och be. O du som blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört. Förstå den nöd som du har förstått. Tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet. Ett enda bord och en enda mänsklighet. I Jesu namn. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn. Amen.